Ja, välkommen till en ny video. Idag ska vi köra något spel som jag inte vet vad det heter. Och jag vinner helt klart. Det här är 4:e gången jag kör och jag har vunnit alla gånger. Och det är jättesvårt. Jag är Mios lillasyster och jag kan inte vinna. Det är jättesvårt. Nej, kolla mig då, Melina. Kolla, nu. Han vinner, fast jag var nära på att vinna. Ja, hon vet ju ingenting om bilspel, men hon laddar alltid ner dem ändå. Fast de är roliga. Ja, de kanske är roliga, men du vet ingenting om dem. Jag vet allting. Jag älskar bilar. Så jag vet alla märken. Ford, Volkswagen, Volvo, Porsche, Ford. Kanske jag redan har sökt. Och sen har vi Lamborghini, Ferrari, Bugatti och så har vi massor av mer. Volvo kanske jag redan har sagt, men jag säger det en gång till. Och just nu har vi en Volkswagen Touran. Och det är väldigt nice. Förut hade vi en Ford Focus. Kolla vad långt bak den andra är. Och jag är ju redan framme i mål. Race completed. Hej då, jag kommer inte spela här för jag vinner ju aldrig, så det är kanske lite tråkigt. Nej, men jag kan göra så att... Ändå, jag vill inte vinna. Varför då? Ja, jag vill inte heller spela det nu. Okej, start race. Okej, ni kanske inte tycker att det här är så jävla roligt. Men ni får kolla på det här videon ändå. När ni vill. Och ni får kolla på hela videon. Annars blir jag galen. Annars blir jag svinledsen. Man måste inte titta på det. Han älskar bara videos. Så han gör. Ja, de är svinnice. Mina videos är bäst. Erkänn, mina videos är bäst, okej? Eller mina, fast jag har inte gjort någon. Nej, för jag hatar mina så jag gör. De är Du kan inte ens göra en video. Du behöver göra skärmdump. Du vill spela medan du gör en video, eller hur? Ja, eller hur? Oh yeah. Men det kan du inte. Exakt. För att du har världens sämsta telefon. Du själv. Han själv har det. Nej, visste jag har världens bästa telefon. Jag har en Huawei. iPhone är inget bra. Han har en iPhone. iPhone är inget bra. Det är faktiskt en Huawei det här. iPhone är inget bra. Får jag säga Huawei är? Om det är ju. Vänta, kolla på boxsidan. Där står det Huawei eller någonting. Okej. Va? Hur kan du säga det? Du står Huawei. Exakt. Huawei. Det är en Huawei. Och de är nice. Och Mio har en Huawei. Alltså inte du, men jag inte. Han är på skolan. Sen är ni Mio. Oh. Okej. Okej, nu känner vi lite oss. Det är några kanske som känner oss, men inte alla. Ja. Så om ni vill så kan ni... bajsa. Vet ni om? Nej. Jo, alla kan bajsa. Ja.
Varför sa du att de inte kunde? Förlåt så hemskt mycket. För att jag kollade på den där adden. Svintråkigt. Jag var tvungen att göra en sak. Kolla, visst är jag bäst av alla? Så Link han är sämst av alla. Ni är sämst av alla. Inte på det här spelet, jag vinner hela tiden. Jag ligger 200 meter före liksom. Mm. Okej. Ja. Och den rosa. Nej! Melina! Och det är någon som har fastnat i det. Det här brukar jag göra. Så. Om det inte blir färre som man vill ha, då gör man det till. Okej, det här var min video för idag så att hejdå allihopa.